Hej, Elin Damm heter jag. Jag är förvaltningschef för kultur och fritid här i Östhammars kommun. Just nu är det mycket som står på paus i vår verksamhet, inte minst kulturlivet. Vi vill inte att det ska hindra er från att ta del av det fantastiska utbud som finns i den här kommunen. Därför bjuder vi in till pausunderhållning i pandemitider. Nu lämnar jag över till Anna och husbandet i Gugges studio i Gimo. Lycka till med quizandet! Välkomna tillbaka till quizet. Jag heter även denna vecka Anna Widing. Alltså, jag hoppas att ni har haft en bra vecka. Men hur har ni haft det förresten? Hur har du haft det, Jörgen? Jag kommer inte ihåg riktigt faktiskt. Nej, jag har väl gått hemma och fixa och dona och pula med både det ena och det andra. Spännande. Och jag var på Biltema också. Rafflande. Okej, kan du toppa det, Lennart? Dagarna flyter ihop. Lite grann. Men lite. Någonting väldigt spännande har jag varit med om. Och det är att sätta frön i jorden. Det gjorde vi ju hela helgen. Det gjorde vi hela helgen, precis. Mm. Och därav faktiskt det extra glamorösa nagellacket. För har man haft fingrarna i jorden hela helgen så får man liksom göra någonting för att plötsligt så här shapea upp sig lite, va? Så ja, det har faktiskt varit helt underbart. Mm. Men nu är det dags för ett nytt quiz. Och precis som förra veckan så kan ju ni vara med och tävla. Och då tävlar ni om ett 1000 kronors presentkort som ni kan använda hos lokala företag. Det är fantastiskt. Och i Annonsnytt och Östra Uppland så hittar ni den här tävlingstalongen som ni kan fylla i. Och det går naturligtvis också bra att mejla direkt till oss. Och senast den 10 juni vill vi ha era svar. Och för er som då inte var med och quizade förra veckan så måste jag ju ändå dra igång med att presentera mitt fantastiska husband. Vi börjar med Jörgen Anderstig! Karantänapplåd. Tackar. Vi får applådera oss själva i dessa karantäntider, det är så tyvärr. Och Lennart Simonsson. Tack, en karantänapplåd till. Ja, men då tycker jag vi sätter igång. Mm. Och då måste jag börja med att skicka ett hejdundrande grattis till Marcus Akim ifrån just Östhammar. För vet ni vad, förra veckan så gick han alltså och vann musiktävlingen P4 Nästa. Och inte nog med det, han fick högsta poäng. Både av juryn och av lyssnarna. Och nu har alltså Marcus då gjort en musikvideo till oss med den här vinnarlåten. Och den följs av en quizfråga. Varsågoda. Jag älskar inte dig längre. Du lämnade kvar din vita orkidé och det enda som jag ser är när du står bredvid. Och alla blad vi tappade önskar den var som när du lämnade vårt hem, men klarar inte av att vattna den. Har en tomhet som ekar så jag fyller den med stenar, hellre tyngd än den tomhet som spelar. Tiden går i different speed, du trodde inte på vår framtid, så nu sitter jag på livstid. Capulet, Capulet, hur du gör en hel. Säg till mig, jag vill ha dig, jag som är Shakespeare. Capulet, Capulet, hur kan jag vara fel? Du säger nej, men känn för mig om jag går av scen. Har en oro för din ton, sätt dig, vi ska prata relation. Känns mer som ett hopp från Västerbron än en konversation. Det är inte du, det är inte jag. Skulle vi inte slå ett slag för det lag som vi byggt på ett tag, som har slapp känna sig som idag. Och var kommer det här ifrån? Känns som ett rån av vår framtida son. Mer än ett slut på alla dessa år som du nu skickar ut på vår. Och hur kan jag ha fel? Hör vad du säger men se bara bildspel av tjejen som sa att jag var det enda som kunde göra henne helt. Alla gånger vi sagt att vi älskar varandra försvinner med fem ord. Slog hårt när du tog vår framtid och så bara drog. Nine one
911, what's your emergency? Hallå 112, det är relationsmord som pågår. Jag kan varken gå eller stå, så ni måste skicka några blå. Förstå det brott som begås. Okej, ingen stress, vi är SOS. Vi behöver namn, nummer och adress. Vi hänger kvar i telefon, men du måste hitta skydd tills dess. Okej, jag bor på Heartbreakvägen 22. Huset var Bordeaux men nu mörk grå. Numret är pil/3×2. Och mitt namn är Romeo. Kommer aldrig bli densamma. Spelar ingen roll hur mycket jag skulle vattna. Kommer aldrig mer få se dig och skratta. Hur kunde jag vara så dum och inte fatta? Men nu har jag insett. Du var min Capulet. Tack. Och här kommer Markus fråga. Han är alltså född och uppvuxen i Östhammar och har gått i Frösåkersskolan. Och just nu så byggs det ju en ny skola för årskurs 4-9 i Östhammar. Och den ursprungliga Frösåkersskolan ska, eller delar av den, ska rivas. Men då är alltså frågan, vilket år togs den ursprungliga Frösåkersskolan i bruk? Det är alltså frågan. Det är lite klurigt faktiskt. Mm-hmm. Här får ni kanske ringa någon Östhammarsbo eller något som kanske kan veta. Och detta ska alltså gå in som svar på fråga 1. Men nu ska vi få en fråga ifrån en kulturarbetare som har gjort mycket för kommunens kulturliv genom åren. Tippi Unge. Förr när det fanns kor och ladugårdar nästan överallt på landsbygden så hade också varje mjölkbonde sin egen mjölkpall utanför gården vid vägen. Där ställde han sin transportflaska och så kom mjölkbilen och hämtade. Den här mjölkpallen har en väldigt speciell historia, eller framförallt originalet till den. Den har varit med i en film som handlar om en duell. En duell mellan mjölkbonden Egon och Vägverket, det hette så på den tiden. Och duellen handlade om att myndigheterna hade bestämt att de här privata mjölkpallarna skulle försvinna och så skulle istället ersättas med en stor gemensam där alla bönder fick sätta sina transportflaskor på kvällen. Det ville inte Egon, han ville ha kvar sin och det hade han. När vintern och snön kom så kom plogbilen och den rammade mjölkpallen som gick i 1000 bitar. Egon byggde upp sin mjölkpall igen och satte tillbaka sin mjölkflaska, mjölkbilen hämtade och så kom snön. Och så kom plogbilen. Samma sak hände igen. Och igen. Och igen. Ända tills en dag. Nej, ni kan ju se filmen. Den heter Midvinterduell. Den spelades in 1983. Bland annat här i den här byn där jag står. Och det var Lars Molin alltså som var... som hade skapat den här filmen. Han var vägmästare i Östhammars kommun under många år, så man förstår var han fick idén ifrån. Man var ju naturligtvis väldigt stolt över att ha en sån berömd filmskapare som den här före detta vägmästaren. Och Lars Molinsällskapet byggde upp den här repliken som ett minne av filminspelningen i den här byn där den står. Och nu undrar jag förstås, i vilken by står mjölkpallen? Ut och leta mjölkpallar. Det finns inte så många kvar. Ja, vet ni var man kan hitta den här mjölkpallen? Namnet på byn där pallen står ska alltså in som svar på fråga 2. Och det här quizet, det ser ju ni på YouTube. Och där, på YouTube alltså, där kan man också stöta på en annan person, nämligen Gunnar Johansson. Kommunstyrelsens ordförande i Gimo kommun. Och Gunnar känner en, precis som vi, en stor kärlek till Gimo.
Och han har dessutom bra koll på hur man marknadsför en kommun. Ja, mitt namn är Gunnar Johansson. Jag är kommunstyrelsens ordförande i Gimo kommun. Eller som vi säger, Gimo, Sveriges närmaste kommun från Östhammar räknat. Ja, som ni kan se så arbetar jag hemifrån idag och har byggt om, gjort om köket då till en liten filmstudio. Och det är väldigt roligt att Gimo kommun får vara med i den här lilla frågesporten som Östhammar har snott ihop. Och frågan som vi ställer, det är, handlar om Gimobadet. Och Gimobadet är en av många attraktioner i Gimo som vi tror och hoppas, kanske med betoning på hoppas, kommer att locka horder av turister till Gimo i sommar. Och det är, vågar jag påstå, södra Nordupplands absolut finaste badanläggning med äkta badvatten och brygger och grejer. Och Gimobadet är då ett väldigt familjevänligt bad som passar till exempel lite enklare barnfamiljer som inte har så höga förväntningar. Och det är en av kommunens satsningar på folkhälsa i allmänhet och ungdomars hälsa i synnerhet. Det är ju viktigt att satsa på ungdomarna. Det har ju visat ur ett historiskt perspektiv att ungdomarna är framtidens vuxna. Ja, då kommer då frågan. Vid entrén till Gimobadet står en skulptur i trä. Vad föreställer den? Jag tar den en gång till. Vid entrén till Gimobadet står en skulptur i trä. Vad föreställer den? Jag kan avsluta med att berätta att vi håller på att jobba fram en ny slogan för Gimo kommun. Som lyder som följer. Gi som i Gimo. Och det är något vi hoppas väldigt mycket på. Tack så mycket. Ja, men hur var det nu? Gi som i Gimo. Tack Gunnar. Och tack till skådespelaren och komikern Erik Rolfhamre. Men alltså, har ni sett förresten hur fint det har blivit där vid Gimobadet? Eller Guldkusten som det kallas i folkmun. Och där står ju nu också då en skulptur av trä. Och vad föreställer den? Jag menar, vi var ju faktiskt ja, där. Ja, vi var ju där och spelade och sjöng ja. På det här utegymmet då. Ja, den här utomhuskonserten. Våran turné. Jag såg ingen staty. Du vet att eller skulptur. Nej, men nej. Jag gjorde ju det. Men jag minns inte vad den föreställde. Men det är alltså svaret på fråga 3. Vad föreställer träskulpturen? Men nu tycker ju jag, hörni grabbar, att det börjar bli dags för en låt ifrån studion. Vad säger ni? Ska vi slå till med en låt? Jajamän. Då gör vi det. Love me tender, love me sweet, never let me go. Have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you. And I always will. Love me tender, love me long, take me to your heart. For is there that I belong and will never. For my
darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me dear, tell me you are mine. I'll be yours through all the years, till the end of time. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, always will. Ja, det där var ju Love Me Tender från en film som Elvis Presley hade huvudrollen i, som spelades in 1956. Precis, och frågan vi ställer nu, det är: vilken svensk gospelpianist spelade en period med just Elvis? Och det var också han som försökte övertyga Elvis om att O store Gud var en svensk melodi. Ja, just det. Eller hur? Ja, det stämmer. Men nej, Elvis, han trodde ju inte riktigt på det. För att han sa ju det, att en så stor låt kan inte komma från ett så litet land. Det är bra. Ja, det var Elvis det. Och det är alltså då fråga 4. Men nu, förstår ni, är vi framme vid fråga 5. Hör och häpna vad tiden går. Och vi ska förflytta oss till det vackra och lite blåsiga Öregrund och få en rätt klurig fråga av stadsguiden Helena Lindgren. Välkomna till Öregrund. Jag som ska berätta för er lite om Öregrunds historia. Jag heter Helena Lindgren och jag är stadsguide här i Öregrund. Öregrund har en väldigt dramatisk historia. Man fick sina stadsprivilegier 1491. Och sen 1491 så har det varit 7 stora stadsbränder här i Öregrund. Det har varit 4 vådeldar och 3 krigseldar. En av de stora krigseldarna var naturligtvis när ryssarna kom hit för 301 år sedan. Sjöfarten har alltid varit det viktiga för Öregrund. Och här har de stora skutorna legat, här i Öregrunds hamn. För det var Öregrunds hamn som var anledning till att man fick sina stadsprivilegier. Och här i Öregrund har man på 1600-talet skeppat ut stångjärnet ifrån Österbybruk bland annat. Och hamnen har varit oerhört viktig som handelshamn. Ja, det har till och med varit så viktigt så att vi har varit en konkurrent till Stockholm. Ja, sjöfarten har varit väldigt viktig, och utanför här så går den stora farleden. Den stora farleden som skeppade allt ifrån timmer till pilgrimmer upp till Selånger. På andra sidan farleden så ligger Gräsön. Gräsön är Sveriges 10:e största ö. Och Gräsön har varit avskuren ifrån fastlandet ända fram till 1942. Men 1942 så fick man äntligen en färja. Den färjan, den var gjord i betong. Och den gick på råolja. Men eftersom det var krig i världen så fanns det inte så mycket råolja, utan man fick istället använda gengas. Och kan ni tänka, det kunde
En stormig dag i Öregrund så kunde det ta ända upp till 8 timmar att komma över till Gräsö. Nu är min fråga till er. Hur många bilar tror ni att denna betongfärja tog? Lycka till! Kul fråga. Den var ju lite annorlunda, eller hur? Mm. Verkligen. Inte så googlingsbar heller. Gillar väl du, Jörgen? Nej, nej. Det är ingen fusk här inte. Ingen fusk här inte. Man får helt enkelt, jag vet inte vad, man får forska. Tidsresa, lite, föreslår jag. Jaha, du tänker så. Mm. Mm. Eller bara en vanlig gissningslek, kanske. Jag tar den igen. Hur många bilar tror ni att den första färjan till Gräsö tog? Och om ni vill höra mer om Öregrund, så tipsar jag om att ni kan gå spännande guidade turer i Skatenområdet. Eller varför inte stadsvandringar i Öregrund tisdagar och onsdagar hela sommaren. Men nu har det blivit dags för ett musikinslag inskickat av Emma Dahlin Haglund. Hej, jag heter Emma Dahlin Haglund och ni ska få höra en sång som jag har skrivit som heter I ditt sällskap. Ingen kan bära mitt hjärta som du. Jag hittar mitt lugn i ditt sällskap. Finner min styrka i samtal med dig. I känslan, i tanken du. Här kan du dela min önskan under en spirande grönskan. Och jag vet att i kommande undrande tider hittar vi svar.
nu har ni hört mig sjunga min sång i ditt sällskap. Och den har jag spelat in här, på den här platsen. Ja, var befinner jag mig någonstans? Det är frågan i det här klippet. En ledtråd är att det är här som jag leder Joy Voice-kören på onsdagskvällarna. Om det är någon som är sugen på att vara med där, är ni varmt välkomna. Tack, Emma. Ja, känner ni igen platsen? Inte? Men Emma gav ju en ledtråd. Det är alltså där kören Joy Voice repeterar, för er som råkar veta det. Okej, ni får en ledtråd till. Det är ett församlingshem vi söker. Och svaret ska in på fråga 6. Men nu förstår ni, så ska vi över till något helt annat. Vi är ju återigen denna vecka i Gugges fina studio. Och nu kommer det faktiskt en fråga från herr Gugge himself. Ja, så där brukar man stå i vanliga fall. Men nu är det så att jag har fått äran att ställa en fråga till detta quiz. Och det råkar vara så att Abbas huvudförråd är här hos mig. Vad det gäller knutmassafigurer. Så nu rusar jag över här och visar då Björn Ulvaeus från ABBA. Vilken grupp blev han först känd i? Var det de varandra? Hej då! Ja, och vi har ju det där gänget bredvid oss här i studion. Väldigt mysigt. Så, i vilken grupp blev den här artisten som Gugge pekade ut känd ifrån först? Det är alltså fråga 7. Och vi ska stanna kvar här i den mysiga studion och få en låt ifrån Danne Andersson som ska få avsluta veckans quiz. Och klockan gick mot 5 och det regnade lite grann. Snart skulle natten bli till dag. Vi satt där vid elden och pratade med varann. Erik Johan Andersson och jag. Dimman kröp sakta iväg över sjön. Och storlommen ropade någonstans. Och jag såg i Eriks strömmande blick hur lågorna trådde sin dans. Och ändå så sa, fast vi har det bra och trivs ganska fint just där vi bor. Ja, ändå ska du veta, så ångrar jag och förbannar att man var så dum och fool. Men man hade ju ingenting att välja på och man tänkte bara stanna några år. Men du vet hur det blir, sen blir det inte av. Och det blir svårare för varje år som går. Men det är här man känner vart stigarna går. Och man vet vem som är släkt med vem. Ja, det är här man vet var gäddorna står. Ja, det är hit man kommer när man kommer hem, du vet. Ja, det är hit man kommer när man kommer hem. Och då när vi for var ju ungarna små. Ja, Kristoffer, han skulle fylla 3. Och Kajsa, hon hade inte ens börjat gå den hösten när vi flyttade dit ner. Men nu har de ju hunnit växa så pass att de hunnit rota sig där. Så nu får man tvinga dem med sig varje år. Ja, du vet vilket helvete det är. För det är här man känner vart stigarna går. Och man vet vem som är släkt med vem. Ja, det är här man vet var gäddorna står. Ja, det är hit man kommer när man kommer hem, du vet. Ja, det är hit man kommer när man kommer hem. Man tyckte det var nyss
som han gick här och bar. Hesjö virken när farsgubben slog. Men vem vet hur ofta det blir att man far hit upp nu sen även morsan dog. Men hur det än blir så ska gudarna veta att det finns inga bojor eller band som kan hindra mina tankar att färdas norrut på våren som en flygande ant. För det är här man känner vart stigarna går och man vet vem som är släkt med vem. Ja, det är här man vet var gäddorna står. Ja, det är hit man kommer när man kommer hem, du vet. Ja, det är hit man kommer när man kommer hem. Kärveden sprakade och knastrade och brann och det doftade utav kaffe, skog och rök. Vi satt där vid elden och teg med varann och någonstans i öster golen gök. Det gick en stilla krusning ut över sjön och natten hade åter blivit dag. Ja, det var den första dagen i resten av vårt liv. Det var Erik, Johan, Andersson och jag. För det är här man känner vart stigarna går och man vet vem som är släkt med vem. Ja, det är här man vet var gäddorna står. Ja, det är hit man kommer när man kommer hem, du vet. Ja, det är hit man kommer när man kommer hem. För det är här man känner vart stigarna går och man vet vem som är släkt med vem. Ja, det är här man vet var gäddorna står. Ja, det är hit man kommer när man kommer hem, du vet. Ja, det är hit man kommer när man kommer hem. Fin låt om kärlek till hembygden. Och nu kommer det. Eskifeurat. Yes! Jag har övat en hel timme säkert. Heter gruppen som har skrivit texten till den här fina irländska folkmusikmelodin. Och varifrån kommer den här gruppen Eskifeurat? Vart är det de längtar? Det är en stad vi söker och det är svaret på fråga 8. Som är sista frågan. Yes. Det var allt vi hade att bjuda på idag. Så glöm inte, skicka in era svar senast 10 juni. Tack för att ni har tittat. Vi ses igen nästa vecka med ett nytt quiz. Ta hand om er. Hejdå!